Och så finns det andra som lyckas. Och är då liksom han som hade otrolig massa efterföljare runt om i hela världen. Både att han var så väldigt karismat. Ja, han var ganska, liksom, hade den här utstrålningen, det kan man nog säga. Men det är inte det, utan det handlar om att de måste möta de rätta människorna vid rätt tillfälle. Som har det här behovet som de projicerar på den här ledaren. Det är de som skapar hans karisma. Det är de som skruvar i glödlampan. Ja, och det kan vara individer som är väldigt starka, som sökte sig just till honom. De var artister, konstnärer, musiker och sådär. Fria individer, individuella människor. Men i relation till honom så blev de som barn. Och det blir en regression när man kommer med i en sån här grupp. Man tycker att man har blivit väldigt stark, att man vet vad som är sant. Man har gått självförtroende, man kan liksom predika. Och att man har blivit befriad från illusion. Tidigare levde jag illusion, men nu kan jag se vad som är sanningen. Men man har hamnat i en illusion, en annan illusion bara. Tyvärr. Men alla de här krafterna som jag har pratat om gör att man blir liksom väldigt så påverkad, och de är likriktande krafter. I alla grupper blir man likriktad. Så det är inte några andra, det är inte krafter som inte finns liksom överallt. Men de blir starkare i den här typen av grupper. Så det är därför man kan tycka att de blir så väldigt likriktade. Och hans efterföljare gick länge i sådana långa röda dräkter och hade medaljonger på sig, så allihopa. Och han pratade om att du ska bli liksom individ och stark och så. Men alla blir precis likadana. Där. Titta. Sen tar jag också upp en annan. Jag berättar inte bara om gruppen, utan jag varvar att berätta om gruppen och individen. Och det är ju individer som söker sig till de här grupperna. Och vad är det här för en liksom pojke? Va? Känner ni igen honom? Ja, det är jag. Och hur hamnar man här? Och det är alltså precis som det här med grupperna, att det inte är någonting enkelt som man liksom kan ha en liten liksom schema för exakt hur det här är en sekt och så funkar den, utan det är dynamiskt, det är en process, det förändras hela tiden. Samma sätt är det med individerna. Det är inte linjärt. Man är helt normal och så plötsligt sugs man in i den här gruppen och blir liksom jättekonstigt och så spottas man ut och så man blir friad och räddad ifrån gruppen, lyckades ta mig ut. Alltså om man ser på alla de människor som har gått med i sådana här grupper, så är det inte så. Det är inte så det ser ut. Det är inte linjärt. Det är som alltså en kustlinje, eller alltså konturen av ett rakmån. Det finns en förberedelseperiod och sen är man med det är inte när man går med och sen när man kommer ut så är det återvänder man inte helt och hållet liksom till det normala. Även fast jag är journalist och tvåbarnspappa och gift minst en gång så känner jag att det är inte konstigt att jag gick med. Jag är liksom utanför, udda på något sätt, inombords och fortfarande liksom sökande. Och allt detta försöker jag att få in i min bok.